Men det finns ju de som jobbar på, jag vet inte, de allra rikaste. Ja. Är det för att de har jobbat stenhårt eller har de haft tur, vad tror du? Tur. En del har ärvt, en del har kommit på en genial idé, en del delegerar bra. Det är lite olika, men att det är frukten av stenhårt jobb enbart. No, no, no. Vem är då allra rikast? Ja, Forbes har ju skapat en sorts möjlighet att i realtid kolla det. Vem som är rikast. Så Bill Gates har ju toppat den här listan länge. Han gör inte det längre. Nu är det Bezos, som ju är Amazon-grundare, som har första platsen med 780 miljarder i svenska kronor. Ja. Det är rätt mycket. Ja, och hur mycket är det då? Det är jättemycket pengar, ungefär så där. Vi har ju också Mark Zuckerberg. Han ligger femma. Ja. Och är på stigande. Hur ser det ut med vår svenska lista då? Får vi upp någon sån? Ja, jag tror att den som ligger högst upp som kommer från Sverige, det är Stefan Persson. Plats 57 med sitt, vad vi får säga i sammanhanget, ganska futtiga då, 170 miljarder kronor. Ja, och så är det Rausing, två stycken, eller tre, fyra är det. Men klanen Persson har fler som finns med på den där listan också. Mm. Nå, om vi då tittar då på ettan. Det är ju nämligen så också att de åtta rikaste i världen äger mer än en hälften av jordens befolkning. Och Bezos, 780 miljarder, motsvarar, ja, det är lite mindre än hela Sveriges budget helt enkelt. Men ganska nära. Han skulle kunna finansiera hela Sverige. Skulle han kunna göra. Och om vi jämför med den ryska militären, då har han råd med den. Och han kan nästan dubblera den militära kraften. Och Centralafrikanska republiken, som har en BNP på bara 14 miljarder, vad innebär det? Jo, att han har 55 gånger så stor egen plånbok som ett helt land i Afrika. Känns det rättvist? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag ställde frågan bara. Det är inte riktigt det starkaste begreppet i världen. Nej, det är det inte. Man kan alltså i realtid följa detta.